gratulera Magnus till den andra segern för kvällen. Hur kändes det där? Ja, men det kändes bra. Han tyvärr kunde vi inte hålla ledningen, men vi hade ju tur idag, det löser sig. Ja, men berätta lite hur du resonerade. Eller ja, du kan kanske inte göra så mycket när du sitter där bak, men vad går genom huvudet? Ja, men från start är det klart jag ville hålla ledningen, men Erik var för snabb med sin häst. Vi kunde inte hålla utan helt enkelt, så att då fick vi ju ryggledaren, och det är ju chansartat. Men idag hade vi turen på vår sida och luckan kom ju 300 kvar, och då kändes det ju väldigt bra. Ja, var han peppad när luckan väl kom? Ja, men det kändes att jag hade att köra med. Sen ja, bet det ju bra när vi lyfte ut. Vad gillar du den här segervana hästen? Ja, men det är en trevlig häst. Han gör sitt och ja, men rör sig fint och sådär. Det är en trevlig häst. Stort grattis, Magnus. Tack så mycket.